dvärg, man kan typ, om du ser ett ansikte på en dvärg, då ser du typ om det är en dvärg. Jo, alltså så här, det är ju utan tvekan nyanser. Det är ju kanske inte så här day in life of a 18-year-old, men man ser ju att hans sim, eller så här, proportioner är ju lite skaffade.